Det händer ibland att jag laddar upp gamla filmer som gjorde för länge sedan. Den här har jag återuppladdat nu på Odyssey för jag tyckte den var intressant att se. Den tar upp det här med den så kallade omställningsrörelsen och hela luftstriden. Så kan man se hur det har utvecklats då sen. Ja, för 5 år sedan då. Så det är intressant. Jag skulle säga att alla mina filmer har egentligen inget förbrukningsdatum. Så kolla gärna på gamla grejer. No room for debate. It kind of shows how science can be a religion, you know, kill the heretics. Så hur ser vi på politisk praktik mot en bakgrund som detta? Vårt förslag är att på allvar börja med sabotage. Normalisera den direkta aktionen mot klimatskadlig infrastruktur. Låt den förstörda järnvägen där kolet tidigare transporterades till de svenska stålverken vara det politiska budskapet. Och låt sedan den förstörda järnvägen vara resultatet i sin egen rätt när politikerna misslyckas med att leva upp till våra krav. Skär däcken på en Range Rover. Sabotera maskinerna som bygger ut Primref. Sprid sabotaget i det stora och i det lilla och försvara dess legitimitet. När allt kommer omkring är det vi kan räkna med vad vi själva konkret kan åstadkomma. Ni som inte själva vill eller känner att ni kan, se till att stöd de som vill och kan. Moraliskt, politiskt och ekonomiskt. Släpp aktionskonsensus och låt grupper och nätverk löpa linan ut. Om den politiska debatten kretsar kring folk som går eller inte går för långt, kring en fråga där de flesta delar de grundläggande premisserna, då befinner vi oss precis där vi vill vara. Men om detta fortfarande inte översätts till radikal politik kan vi, när allt kommer omkring, fortfarande räkna med vad vi konkret kan åstadkomma. Förstör vad som förstör klimatet och vänta inte på att politikerna ska göra det åt oss. Tack. Ja, det är min mans bil och han är skulptör och han jobbar med sten. Låt det till Kap Verde, har jag läst. Gud vad folk är intresserade av den semestern. Precis, men det är ju lite intressant för att du var där på semester och du fick en fråga om det. Och då sa du att de här problemen inte handlar om ditt liv utan om ett stort ekonomiskt system som mäktiga och rika män bestämmer över. Vad menar du med det då? Jo, jag menar att...